Nathan! Kann nur die Stellung bringen, Maschbar! Mijn favoriete televisieavond. Klassieke oorlogsfilm, een goede tenniswedstrijd. En Animal Planet. No balls, please. Met interactieve televisie van Ziggo stel je je eigen televisieavond samen. Het nieuwe televisiekijken is begonnen. Ahoy. Arrivederci. Moskaba. To je Charlotte, to je Ondřej, můj zeď. Ten s tím bolavým chrbátom. A vy budete asi ta, co roznáší nákupy rekonvalescentkám, bezmocným? Už ne. Musela jsem si jen odkrutit civilní trest. Trest? Za co? Veřejné pohoršování. Taká blbost. Ta fontána je přece veřejná, ne? No tak proč bychom se mě nemohli s babami trochu okoupat? A dá se plávat v šatách. Asi nesmím toľko piť. Zase vedla. Nic si z toho nedělejte, Šarlotko. Robia tie vlasy. Padajú mi do očí. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Handicap OS och den här den första tävlingsdagen. Först ut är britten Andy McStraw. McStraw som ju har ett VM-silver från 2005 i Nagoya som främsta merit. Ja, han kom ju tvåa där efter ryssen Yubichenko. En väldigt stark insats från McStraw. Mm. Jajamän, mitt i prick. Och där kan det räcka långt för McStraw. Ja, jag hoppas att det räcker till en topplacering. Det kan ju vara tveksamt i de här sammanhangen eftersom det är väldigt bra startfält.